Men ändå måste ju hästarna ha en hästkondition, som man brukar säga. Och människor. Och det är nödvändigt i det här klimatet att ha förberett hästen just för en sån här påfrestning, att kunna vara med på bägge omgångarna. Pierre Durand på Japlou. Frankrike. Ja, klar där. Också 12 fel. Ja, ni, den uppmärksamma ser väl i rutan också hur det ligger till med felen från första omgången. Nu går han in i den här trikombinationen som har blivit så många fall. Han gick väldigt bra in, men fick för långt språng emellan första och andra och rev. Första felet, fyra fel alltså. Det sjätte hindret är kallat för Helsingforshindret, som vi knappast ser någonting av. Det är sådana där kantiga elefantbommar, jättelika. Men de är ju lätta. Alla hindren ligger lätt. Och vad hästen tog det där vattensprånget bra. Han minskade lite grann för att känna efter, precis som en längdhoppare, att han inte skulle gå i för tidigt. Åtta fel. 20 sammanlagt. Kommer vi, ja, vi ska också säga att det är högst tre från varje land som får vara med på den här hoppningen. Alltså, även om USA skulle kunna ställa upp med låt mig säga 10 ryttare här, så är de inte tillåtna att ha med mer än tre, och givetvis av de tre